Den senaste tiden så har ju våran kung, Carl den 16 Gustav, fått väldigt, väldigt mycket kritik på grund av otrohetsrykten och strippklubbsbesök. Och lite oförtjänt kan jag tycka, för en sak är säker. När konungen är i tjänst, då är han 100% fokuserad på jobbet. Ni kan inte släppa den bilden, va? Inte jag heller.